Jag koffein i vattnet alltså. Nej, ingen hejdare. Koffeinvatten? Mm. Vad fan är det? Koffeinvatten. Kaffe? Nej, koffeinvatten. Ja, det är som en Loka fast koffein, typ. På riktigt? Ja. Vart fan skaffar du det? Ica Maxi. Jaha. Ja. Men så det är basically kaffe fast man har gjort det vitt eller genomskinligt istället för att kaffet har färgat av sig. Nej, alltså det smakar inte någon det kaffe. Det är koffein. Vatten med koffein. Ja. Ja, men vadå? Är en energidricka kaffe också eller? Essentially ja. Zombie apocalypse. Vad hittar du där, Kevin? Ja, nu är jag blivit ubåt här. En ubåt? Ja, borta. Här borta. Jaha, där. Jag trodde du menade en riktig. Kille. Vad var det? Du är så jävla snygg, vet du det? Jaha. Är det hatten eller? Jag vet inte, det är nog hela fitten alltså. Ja, det är tack. Riktigt drip där alltså. Ja, nu preppar vi keycards. Det är fyra preps, fem preps till och med. Jävlar, det här kommer ta tid. Eller hur? Åh, tänk vad ni gör. Nej tack, det är bra. Har ni inte dem? Vadå? Nej. Varför gör då? Ja, nej. Oj. MB. Vad fan hände? Ja, oh, vad fan hände? Sprängde han i en bil eller? Ja. Va? Jag är ändå här borta. Hur skulle jag kunna ha gjort det? Ja, oh, hur fan skulle du kunna ha gjort det? Jag vet inte. Så. Testa bak rakt upp nu först. Nej, men jag gör ingenting, jag gör ingenting. Den åker framåt av sig själv. Aha, okej. Nej, det här verkar inte funka. Ja, men jag kan åka dit med den. Okej. Flyg och hämta Kevin eller någonting. Ja, Kevin, vart är du? Hoppas han får cancer i er eller alltså. Sex med hans jävla hund. Kevin. Din bil. Ja. Tydligen så är den en convertible barbecue. Jag skulle bara droppa den lite lätt så sprängdes hela skiten. Jag tror du sprang lite fel där. Ja. nu sätta. Ja då, det kommer inte vara några här. Nej, det här kostade mig ihåg ett helvete. Ja, all dog här. Speciellt Nixon tror jag. Nej, det var Robin som dog här alltså. Någon dog i alla fall jävligt mycket. Åh, just det. Ja, gömmer. Jag tror alla dog här 79 gånger. Tuggan. Ska ni redo gå upp trapporna eller? Nej. Men din laserkanon gör sådana. Jag snackar lite. Lite snacky time. Ja, någon är här bakom oss, eller en under liksom. Jag ser han. Jag tar den nu. Ta den under? Ja, jag tog den. Okej. Jag är toppen. Okay. Jag står i bomberna här. The Avenger has VTOL. Vertical takeoff and landing. Jag
Avengers turret. Oj, oh, jag kan till och med också gå dit bak. Jag är på väg, Kevin. Ja. Kom och sätt dig. Ja, jag är på väg. Ja. Oh. Mission failed. Va? Jag passade. Wow. Hur mycket overall expenses har du? 17 miljoner. Okej. Okay. Är ni på cash eller? Stats. Du escape och så går du till höger. Ja, det jag är där. Och så career. Vad har du för overall expenses? MB hade 17 miljoner. Varsågod. Det är tredje högst upp. 2,2 mille. Okej. Okay. Min inkom är 4,2. Mm. Okej. Okay. Min inkom är 17 miljoner. Kan du gissa hur många, hur mycket overall expenses jag har? Jag skulle gissa på att det ligger på 60 miljoner. Kevin? 80. Nej, 60,5. Ja. Men har du streamen uppe eller William? Eller, ja, min kamera ändå i vägen. Nej, kameran täcker streamen så jag kan inte se det. Där kan du se. Ja, oh, men du satt och kollade, så okej. Men Cameron var i vägen. Vad ska jag säga? Cameron var i vägen, men jag är inne på en stream. Ja. Okej, gå in på general, grabbar, nu är det expose time. General, och så sex acts purchased. General. Vart fan ser man den? Den är typ i mitten om du scrollar ner lite, sex acts. Ja, hur många har du? 20. MB. Jävlar! MB. Jag har 3. Jag har 0. Okej, okay, hur många private dances? 7, hur många har du? Du har typ 40. Ja, 45. Ooh, Kevin, du då? 3. Vart var det? Private, det är precis ovanför 6 exakt. 7. Han är på cykel på motorvägen, han handlar om Kevin. Ska fan sno en cykel eller så? Nej. Kolla nu. Ja. Nej, nu är jag Robby Banda just nu. What the heck? Oh. Eller drive-by. Ja. Okej, jag plockar den då, I guess. Ja. Drive-by. Ja. Men what the fuck, vad är det här? Det är jävla close quarters. Ja. Det är lugnt av mig. Ja, fan, jag har sista grabbarna. Ge mig lite av kill. Fan, du får ju ha allt kul. Ja, jag vet, så är det. Hon har dollar på sig, plocka. Jävlar, oh what the fuck! Åh! Oh! Jag är inte beredd på det alltså. Vad fan vill han då? Vad han på med? Vad gör han då? Jaha, okej. Okay. Va? Fan, vem är det här? What the fuck? Han bara kommer och hugger. Ja, det var en... Ville skicka den där på dig. Han snodde $16 från dig, Kevin. The mugger sent... What the fuck? Varför mig? Ingen fucking lilla... Vad fan var det där, tänkte jag? Akrobat. Okej. Kolla, läs chatten. Ha, yes, mug someone for $16. Ja, jag tror min prep fuckar. Ja, den laddar inte. Det är därför du har kommit jävlar och jagat oss hela vägen. Ja. Vad fan har den där bilen gjort dig, alltså? Den är ful, vet du det? Jag har bara muppvapen. Alltså hur kan en person ens ha så mycket skott på sig, undrar jag? Okej, det var inget. Proximity mine. Ja. Oh.
Hur är inte alla de döda? Jag fattar inte. Jag tar den här helikoptern, Kevin. Okej. Jag tar lite snacks. Så jag kör grön och grön ny lag sen, jag är så jävla trött på dem. Ja. Jag kommer ut med agenten snart. Okej. Okay. Hur ser ingången ut? Är det fullt med folk där eller? Vi håller på att klara. Det är typ 5 pers utanför. Okej, okay, se till när de är döda. Ja. Vad fan är det för jävla kratta som kör? Nej, det är meningen. What the fuck? Silver!